E4 Förbifart Stockholm blir en ny sträckning för E4 förbi Stockholm. Vägen binder ihop norra, västra och södra stadsdelarna, minskar sårbarheten och avlastar Essingeleden och centrala staden. Den nya vägen blir 21 km lång och ansluter till det befintliga vägnätet vid 6 trafikplatser. 18 km av den nya sträckningen av E4 går i tunnlar. Det mesta av berget är nu utsprängt. I Kungens Kurva och Akalla har vi till stor del byggt färdigt trafikplatserna ovan jord, men under mark pågår byggarbetet för fullt. Olika typer av arbeten tar olika lång tid. Det är till exempel mer komplicerat att bygga under marken ovan. Det här gör att de olika delarna av E4 Förbifart Stockholm inte är färdiga samtidigt. Vi bygger i olika faser: planering, byggfas och installationsfas. Att bygga och installera är två helt olika typer av arbeten som inte kan utföras parallellt. För att kunna installera tekniken behöver tunneln vara färdigbyggd. Alla tekniska funktioner provas i testmiljöer. I vår provlokal har vi möjlighet att bygga upp hela anläggningsdelar och prova funktioner och komponenter tillsammans i sitt sammanhang, uppkopplat till en trafikledningscentral. Om vi hittar ett fel här i provlokalen så kanske det tar en vecka att lösa. När vi i tunneln kan samma fel ta några månader att lösa. Vi genomför omfattande provningar även av teknisk utrustning som redan används på andra platser och som var för sig är testat och godkänt. Anledningen är att sättet som till exempel skyltar, pumpar, lampor och styrsystem ska kopplas ihop aldrig har gjorts förr. Det måste testas därför det här är en helt unik design. Det är en kombination av alla de här sakerna du pratar om som är unik för förbifarten. Så egentligen, om man jämför med en bil till exempel som serietillverkas där man upprepar hundratusentals gånger samma process när man tar fram den. Så det här är ju faktiskt en engångshändelse. Och då måste man prova av för att säkerställa stegvis medan man håller på att bygga det här. Så att man är säker på när slutresultatet är klart att det funkar som det ska. Jag tror att det här, vi har sparat massor av tid och pengar på det här. I de norra delarna av projektet jobbar vi fortfarande med fokus på att täta tunnlarna från inläckande vatten. Trafikverket ansökte till Mark- och miljödomstolen om att få leda bort en ökad mängd vatten och utöka skyddsinfiltrationen. Mark- och miljödomstolen avslog nyligen Trafikverkets ansökan om tillstånd att leda bort mer grundvatten från våra tunnlar på delsträckan Lambarfjärden till Södra Kälvesta. Vad konsekvenserna blir och hur det påverkar tid och kostnad är för tidigt att säga eftersom analysarbetet fortfarande pågår. I Häggvik asfalteras en del nya delar under sommaren och de flesta stora byggnadsarbeten är klara. I Akalla fortsätter arbetet med landskapsparken Hansta Hage. Gångvägar och broar börjar synas och vattendragen har fått en ny utformning. Parken öppnar under hösten. I Hjulsta återställer vi marken kring våra arbetsområden och snart är Vålbergabron färdigbyggd. Innan vi öppnar bron för trafik ska hela området med nya E4 och befintliga E18 anpassas till framtiden. I Vinsta bygger vi nya planskilda gång- och cykelvägar. När vi är klara kan du som går och cyklar korsa Bergslagsvägen på ett tryggt och säkert sätt. En av de två cirkulationsplatserna som ska ansluta E4 Förbifart Stockholm till det befintliga vägnätet börjar nu synas. Längs med Ekeruvägen jobbar vi för fullt. En del av vägen är färdig och där är 4 körfält öppna för trafik. Vi gjuter brostöden till den nya Tappströmsbron. Och på Drottningholmsbron sågar vi bort gammal betong för att kunna bredda bron. Våra arbeten märks både för boende och trafikanter och vi arbetar hårt för att det så långt som det är möjligt minska buller och öka framkomligheten. I Kungens Kurva bygger vi nya trafikplats Lindvreten Södra och breddningen av Vårbybacke pågår. I området runt tunnelmynningen är de stora byggnadsarbetena avslutade och längs Bredängsrakan bygger vi vidare på ramperna för trafik till och från söderort.